du hur det Oskar? Det här tror vi hinner få till det här avsnittet. Sicken timing. Ja. Det är fantastiskt. Men enligt YR nu så kommer det att vara uppehåll i varje fall ett par timmar. Det var vi räknar med det att göra den där italienska smörgåstårtan på steken. Eller hur? Vi ja, vi har ju spånat fram den där. Det är ju på riktigt där. Eller ja, hur? Den här ska bli helt magisk att få göra så. Men du litar mer på YR än på dina faktiska ögon. På min fru, menar du? Alltså, vi ser ju att det är åskväder. Jo, men solen lyser alltid på de goda. Du ser där borta, där är det faktiskt bra. Ja, och det är klart, över Elstada så ser det värre ut. Men du ser, vi har ju riggat upp här. Mm. Ja, du skyddar mig. Ja, men eller är det kamerorna kanske? Nej, men det är precis det kamerorna och det var kamerorna. Mitt vin. Eller ditt Miravalvin. Skeppoj, alla stekhällslovers och varmt välkomna till ännu ett gott avsnitt med mig, Kapten Mat och kamerakvinnan bakom tekniken. Idag så ska jag ge mig på det här, skulle jag nog vilja säga, svåra uppdraget att laga en smörgåstårta på stekhäll. Går det överhuvudtaget ens att laga en smörgåstårta på stekhällen? Jag har ingen aning, men jag kommer att ge det en chans i varje fall. Någonting ska det väl bli, för att vi har varit i affären och laddat på rejält med så här klassiska delikatesser som parmaskinka och vi har en pancetta och sen har vi oliver, mozzarella, kronärtskocka. Vi har parmesanost och burrata och kastanjechampinjoner. Vi har allting så där gott, så vi har jättefina förutsättningar för att lyckas bära. Men det är väl inga garantier för att slutresultatet kommer att bli en snygg och prydlig smörgåstårta, en sån som vi ser framför oss. Men vi ska väl ge det ett försök, Anna, eller vad säger du? Ja, absolut. Ja. Det ska bli spännande. Ja, det blir det. Det blir vad det blir. Det blir vad det blir. Och enligt väderprognosen så ska det börja åska och regna om några timmar. Det är lite åska skulle jag nog vilja säga i luften redan. Nej, vi kör igång. Jag var i affären och handlade en väldigt fin, tunt skivad parmaskinka. Men den lägger vi åt sidan lite grann här. Och fokuserar på pancettan. Och den har de skivat tunt och fint till mig. Och pancetta har ju blivit omåttligt populär på senare år, måste man säga. Och detta är extremt tunna skivor. Jag sa till den lilla trevliga damen i butiken att jag vill ha så tunna skivor som du bara kan. Och den här tunna pancettan tar jag och delar i lite mindre bitar. Och så lägger jag i den kalla stekhällen där. Och så får det sakta steka upp här så att fettet smälter sådär fint. Och sen har jag varit och handlat fina kastanjechampinjoner. Jag tänkte vi skulle köpt portobellosvamp, men det fanns ingen alls. Självklart har ni en Karl Johans svamp som ligger och skräpar i frysen. Då tar ni det. Det är ju det absolut bästa, mest smakrika och framförallt också väldigt italienskt. Sen blandar jag i den här pancettan där också. Så smaksätter den champinjonerna så gott där. Så jobbar vi ihop de smakerna där. Självklart så behöver vi
peppar. Låter det puttra på absolut lägsta värmen där. Vi stod och funderade på om vi skulle ha vitlök i detta eller inte. Jag tänker att ta några klyftor bara. Jag tror att det blir jättetrevligt. Ja. Det ska ju vara de rena enkla smakerna. Mm. Det är, så är det. Men lite grann tänker jag. Mm. Och så daskar vi i det. Och inga mängder, några klyftor bara. Tror du att vi klarar åskan och regnätarna? Ja, det står ju, det mullrar hela tiden här nu. Hör du det? Titta här nu, nu sätter jag i lite extra gott smör i den. För detta ska ju lägga sig som ett lager på smörgåstårtan. Och då vill vi ha det så det är lite frodigt, så det är lite flottigt och gott, så att det blir, vad ska man säga, i brist på majonnäs så måste vi kompensera det. Är det inte så? Ja. Vi ska ha en tomatmix. Sen har vi fått tag på fina tomater här. De är ju, det är kvisttomater de har. Och tar ut kärnorna från dem. Varför tar du ut kärnorna? Nej, men jag vill inte att den ska bli så blöt. Okay. Sen är det bara att hacka detta smått, smått, smått. Sen tar jag rödlökar, två stycken. Men skulle det börja regna nu, ska jag säga att om dig är det inte synd. Nej, jag och kamerorna klarar sig. Ja. Men det är ju tuffare för dig och maten, kan man säga. Sen har vi en riktigt fin olivolja här. Det ska vi lämna i en del, va? Mm. Peppar i det. Och salt. Här ser man då fördelen med att kärna ut tomaterna. Det blir inte så här rinnigt och blött så, utan det håller ihop mycket bättre. Sen vill vi ha lite syra i den här tomatsalsan också. Dags för pesto. Kör rejält mycket basilika i den. Vad är det? Det är en grabbnäve. Vi tar lite till den. Vi har så fin basilika här. Sen olivolja. En och en halv. Drygt en deciliter med parmesan också. Så någonting. Mm. Den är så jäkla bra där i Vienna. Ja, eller hur? Alltså, det är ju det är... märkt att det är restaurang... Restaurangkvalitet. Ja, så otroligt. Så, pinjenötter. En halv deciliter. Salt. Och peppar. Dagen till ära så jag har tagit ut en stavmixer.
Perfekt. Tar vi en klyfta vitlök. Vi skickar ner hela den så mixar vi den där. Vi tar i lite citronen också. Känner att vi behöver lite syra i den. Nu tar vi, innan det börjar regna på allvar, så tänker jag att vi tar lite Chianti. Vad tror du om det? Ja, det är på riktigt. Eller hur? Ja, det gör vi. Det gör vi. Vi har ju en liten trevlig Chianti Classico med en liten, ser du, en liten bister man på den där. Ja. Il Grigio. Han skulle behöva dricka lite vin kanske. Eller så är det det han har gjort. Ja, okej, så kanske det. Han kanske har druckit en del. Nej, men det här är en liten goding. Jag hittade den för ett bra tag sedan på specialhyllan. Mm. Vill jag minnas att det var? Jo, men det kommer jag ihåg när du kom hem. Ja. Mm. Det är ofta, för... Ja, de får in trevliga Chianti-viner på specialhyllan emellanåt. Och de är inte så våldsamt dyra när de ligger där heller. Nej. Säg en mellan 150 och 200 kronor. Och de är oftast väldigt, väldigt bra. Ja, älskar Chianti. Då har vi i varje fall fått lite gott vin i glaset. Sen kan det börja regna. Ja. Och så bjuder jag på en liten Prostini till här. Ja. Eller sån här, vad heter det? Tack så. Ja. Du kanske vill komma fram här. Så. Ja, ja. Oh, vad trevligt. Jag hade ju gärna gjort det, men nu regnar det. Ja, precis. Skål. Ja, precis. Skål. Du står där under. Varsågod. Skål. Ja, jag älskar det. Mm, älskar. Ja, det är så bra. Mm. Wow. Mm. Det var riktigt bra. Känner du det? Det är en sån här väldigt trevlig, så lite elegant eftersmak där. Tänk dig den till med de här smakerna. Ja. Oj, oj. Oj. Det börjar regna på riktigt. Nej. Har vi paraply uppe? Paraply? Ja. Nej, men nu avtar det lite va? Nej, men det går bort snart, det går bort snart. Ja, det går bra, eller hur? Nej! Jag hämtar min kavaj. Ja, gör det. Han tog av sig sin kavaj. Ja, han tog på sig sin kavaj. Ja, just det. Han tog på sig sin kavaj. Nej, tillbaka alldeles strax. Vilket regn! Hur går det med våra... Oj. Jag är lite orolig för det här vi gjorde innan. Men det här är ju inte normalt, Anna. Det är ju inte normalt. Vi har varit på Visingsö. Vi har precis kommit här från Visingsö. Det var kanonväder hela tiden. Tre lördagar på raken och så kommer jag hem till det här. Men det känns ju också, vi har ju sån dunderrätt på gång här. Ja, den är så jävla bra. Ja, den är så bra. Ja, den är så bra. Så gör vi, älskling. Vi plockar in grejerna. Snyggt och fint. In i kylen. Vi har ju ordning alla ingredienser. Vi tar med Chiantin upp. Spelar parti i Chicago och bara gör kväll. Eller? Jaha. Du vet att klockan är bara tre eller någonting. Det är så eftermiddag också. Men det känns som kväll. Ja, men det kanske lägger av nu. Ja. Oj, Steckenslavers. Välkomna tillbaka. Vi är fulla av energi. Kommer den kvinna, hon är så lycklig nu. Hon har fått en liten rast. Det var väl gott? Ja, det ska jag inte klara på. Nej, men det var skönt att vi kom igång idag med det. För att skulle vi få spela in detta imorgon bitti, ja.
Och då kan vi inte stå och dricka Chianti. Jag dricker inte det klockan 8 på morgonen. Alltså det var det som var drivkraften. Ja. Så. Ja. Men vad tror du? Ska vi fortsätta på det goda vinet? Ja, det var ju magiskt bra. Il Grigio. Ja. Jag ger det... Nej, men den får 4 stekhällar. Bara för jag tänkte så här. Nej, men om jag jämför den med... Jag drack ju ett rött sydafrikanskt vin, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det, varför? Om jag jämför med det, då blir det här 4. Men vadå sydafrikanskt vin? Jag menar, det är ju ett helt annat vin. Det här är ju en Chianti, älskar jag. Ja, men... Hur står den sen mot andra Chianti? Ja, du menar, är det så vi jämför? Ja, nej, det behöver inte vara. Du får jämföra hur du vill. Ja. Jag jämför vin mot vin. Ja. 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 Och mer rött vin då. Mm. Så att det här röda vinet får en 4 av 5. 4 av 5? Ja. För mig så är det en 5. Ja. Jag kommer inte ihåg hur mycket jag betalar för det, men alltså det är ett riktigt gott vin här. Mm. Jag tänker det kommer ju lite regnvatten natta innan, så jag tänker jag skickar i det här. Så får vi dunsta bort lite då. Mm. Och det ånga bort. Det värsta av det. Vi har en finaste parmaskinkan som ligger här. Lite regnvatten i den, men det har ingen dött av. Och här har jag köpt ett landgångsbröd. Egentligen så var jag ute efter en rund smörgåstårtebröd. Men det hade de inte i butiken. Jag gick fram till deras avdelning där de gör smörgåstårta och sånt där, frågade lite snällt. Skulle jag kunna köpa ett så här runt smörgåstårtebröd? Nej, det får du inte göra. Det har vi bara till våra egna smörgåstårtor, sa de. Så att här står jag med landgångsbröd, men jag ska pussla ihop detta till en fyrkantig, en kvadratformad smörgåstårta, tänkte jag. Och för att få detta tuggvänligt och få det mjukt och gott, så skär jag bort kanterna här. Nu vill jag inte ha så här supervarmt steka så att jag bränner brödet, utan det ska ju smörstekas lite fint. Och det är ju som i en toastskagen till exempel, riktigt mätta brödet med smör. Så vi får de här goda smörsmaken i det och den här frasigheten som vi vill ha. Vända ett par gånger här sen, det gör ingenting. Titta här nu. Nu får vi inte bränna de här i varje fall. Här är ju perfekt, skulle jag vilja säga. Stänger av stekhällen. Ta brödet. Jag skulle nog vilja lägga upp brödet här så att vi inte bränner dem. Då är det dags för uppläggning då. Ja. Eller montering säger montering, man. Montering säger man. Ja, precis. Så. Tomatröran här.
Sen tar jag en rökt mozzarella. Det här är ju en ny kärlek. Titta här nu. Får vi lite god ost i det tomaten där. Det ser så fint. Inte mer än så. Och den är ju väldigt smakrik i sig, så att det där. Oj, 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 oj. Sen tar vi på det sista laget. Sätter vi den så där. Jag har lite pesto. Jag vill göra åt den bara. Lite grann tar vi det där. Nej, det kan ju inte bära in nu. Det är ju inte, ja, det är ju inte normalt. Anna, det bär regna igen. Mm. Alltså jag blir galen. Jag med. Ja, jag blir galen. Du hör att den har slutat knarra. Mm. Betyder att... det betyder att den inte fungerar längre. Men vi ska inte onödigt med att bygga tak och ut i kök och så. Det är helt onödigt. Du, i hela kommentarsfältet nu kommer att stå att kaptenen bygger ett ut i kök. Ja, det är klart. Jag kan ju säga så här. Vi kommer ju närmare och närmare den stunden. Det, så är det. Är det ett ut i kök? Men det är ett tak i alla fall. Titta på den knuten där. Det där är på riktigt. Ja. Ja, nu fortsätter vi här. Yes. Jag har soltorkade tomater som är finstrimlade. Som jag lägger ut där, och det är... De ligger i olja, färdigt, som jag köpt en burk. De ambitiösa stekhällslaverna, de soltorkar ju sina egna tomater. Hej! Fantastiskt! Wow! Att vi orkar ibland, alltså jag bara känner. Alltså det här var också ett ganska tufft avsnitt. Ja, tufft. Tufft. Men vet du vad som jag känner, vad driver oss, är övertygad om? Alltså det är det här resultatet. Det är så vackert. Mm. Ja. Alltså det är det. Jag hade ställt fram två tallrikar först och tänkte att vi skulle ha varsin. Men den blir ju så fin den här, så att vi kan väl dela på den. Verkligen. Får vi se om smakerna gifter ihop sig här. Mm. Nej, men det var ju det jag sa. Mm. Alltså det var det jag sa. Mm. Mm. Nej. På riktigt. På riktigt alltså. Du är med? Mm.
Ta all god italiensk antipasti. Och den harmoniserar så bra. Allting bara går ihop i munnen. Alla de här smakerna, man kan plocka ut dem överallt. Exakt. Du vet. Och peston. Den är som ett shit emellan, du vet, som väver ihop allting. Och den säger ju bara pang. Ja. Eller hur? I mitten, den säger bara pang. Det är ju där det kommer. Vi inspirerades av bruschetta. Vi älskar bruschetta. Det var ju liksom det som var grunden. Och sen om man, för den är så otroligt bra. Men sen om man pimpar ändå med allt annat italienskt. Alltså. Och så svampen och pachettan är också där som ligger i botten och jobbar, vet du. Ska vi se hur det blir med vinet. Det blir en femma på. Alltså, men ni förstår ju när ni ser det här. Jag hoppas verkligen att ni förstår det. Jag är övertygad. Det här är... Jag är övertygad. Och det här, jag skulle säga, det här är sommarens bjudrätt. På riktigt. Steakhouse Lovers, nu på lördag den 8 blir det, va? 8 juni. Så kommer vi att påbörja vår Göta kanalresa. Vi börjar i Mem. Vi kommer att lägga i båten i Mem som ligger i Östersjön, om jag har förstått det hela rätt. Där lägger vi i båten. Yes. Sen kommer vi åka hela vägen till Sköttorp, till Vänern. Och där ska vi slussa. Genom... Jag säger 56 slussningar. Ja, 56 slussar tror jag, eller 58 eller någonting. Det är strax under 60. Ska vi slussa? Vi har aldrig gjort det förr. Nej. Vi har en båt som vi har blivit sponsrade med, som vi får låna av Jensen Englund. Ja. En supermarina i Kungsbacka som sponsrar med båten. Ja. Och vi blir sponsrade av Göta kanalbolagen också. Fantastiskt. Hela den här slussbiljetten. Ja. Så där ska vi åka hela vägen med detta ekipaget. Ja, och jag måste säga det. Alltså, tack Göta kanal. Ni har varit så proffsiga och ni har liksom gett oss en färdriktning och ge oss tips och råd på ställen som vi kan stanna på. Ja. Och vi är så tacksamma för det. Och vi ska också säga det att vi kommer inte stå och laga mat offentligt så. Utan vi kommer att stanna på de här stoppen som vi kommer lägga ut på Facebook och även här i filmen. Men absolut, kom dit och säg hej och vi vill jättegärna träffa er. Så att, har ni vägarna förbi så tveka inte. Vi vill jättegärna hänga med er, så att det är bara att dyka upp. Absolut. Ja. Och vi kommer ju ligga i gästhamnarna och vi kommer ju åka hela den här biten. Vi är ju ute i nästan 10 dagar. Alltså. Det är ju rätt mäktigt. Och vi kommer ju sova ombord. Ja. Det är ju inte vilken båt som helst heller. Det är ju en Finnmaster T8. En riktigt god båt där man kan sova i också. Så att, det blir på riktigt där. Och med en, 300 hästars Yamaha-motor. Ja, och han Edmund då på Jensen Englund. Tusen tack till dig också. Du har ju styrt upp det här så fantastiskt. Du kommer att lämna båten, du kommer att hämta den och vi kommer att få instruktioner och allting. Så att vi har så fina människor omkring oss. Ja, absolut. Så absolut. Tacksam för det. Fantastiskt. Ja. Det hjälper ju så mycket när man ska göra alla grejer. Så att det är otroligt. Så att det blir nu projekt som vi påbörjar och allt detta kommer att mynna ut i en film också som kommer att komma ut i vad blir det? Slutet av juni, början av juli någon gång så kommer det ut en film och då blir det Kapten Mat på Göta kanal. Ja, exakt. Ja. Exakt. Och så får vi se hur det går. Ja, det får vi. Det går, jag har alltid drömt om Göta kanal så det ska bli så otroligt mysigt. Det är ju en av Sveriges största destinationer eller sevärdigheter eller vad man nu kallar det. Det är väldigt, väldigt mycket människor som dras till Göta kanal. Någon del av Göta kanal varje sommar. Mm. Så att det är ju en enorm turistattraktion får man ju kalla det. Ja. Sen är det så här att om man vill klämma och känna på våra stekhällar så finns de ute hos våra återförsäljare och vi kommer lägga dem eftertexterna. Vi har en nytillkommen nu som ligger i Strömstad, en jättefin nyöppnad inredningsbutik. Och där kommer det finnas både den stora stekhällen och den lilla stekhällen ni kan komma och klämma och känna. Och ni norrmän, ni kan åka dit och bara köpa eller ni får leverans dit från den här butiken. Mm. Så åk dit och snacka med dem och kläm och känn på helgen där. Så är det. Ja. Och det är samma priser som i shoppen också.
Exakt, samma pris som i shoppen. Och sen har vi ju då Villand här i Borås. Vi har Tranemo däckteam i Tranemo. Jajamensan, ute på Hönö däckteam. Ute på Hönö, Hönö. Och så har vi en firma uppe i Ockelbo som säljer skotrar och sånt där. Jajamensan. Som har den här också. Så absolut. Att det är, nu börjar det. Ja, absolut. Kletas ut i Sverige fina hällar. Stekenslaves, hjärtligt tack för att ni har tittat. Ha nu en riktigt skön vecka, så ses vi nästa torsdag igen för ett riktigt, riktigt gott avsnitt, får vi tro. Ciao! Ciao! De är helt regnade med blocken. Ja, eller hur ser du? Regndropparna. Men sommaren är charmig. Sommaren är ju fantastisk älskling, ändå. Det är ingen skärmigt, det ösregnar. Nej, men vet du vad jag tycker? Det är ju ändå varmt nu. Det är varmt. Ja. Och det är, det är de här ljumma sommarkvällarna och det är helt stilla, tyst. Nej, och så är regnet bara lagt sig. Jag tycker att det är mysigt. Men just för en timme sedan? Nej. Jag kände det. Ja. Jag kände verkligen. Men jag är jätteglad att vi fortsatte att spela in avsnittet med ikväll också.